Om vi då tänker oss att vi har jättestarka ben, vi kan hoppa långt utanför jordatmosfären, så är vi alltså tyngdlösa under hela den världen, upp och sedan ner igen. Om vi sedan tänker oss att vi kan hoppa väldigt mycket åt sidan också, inte bara rätt upp, och vi kan hoppa så snabbt så att när vi faller ner mot jorden så kommer vi aldrig till jordens yta, utan vi fortsätter i en bana runt jorden. Då är vi tyngdlösa också, då faller vi hela tiden, för vi missar jorden hela tiden så att säga. Skelettet börjar försvagas efter en lång tid i rymden. För att skelettet behövs ju egentligen inte. Det behöver inte vara så starkt i alla fall som när vi är här på jordytan. Det behöver bara vara så pass starkt så att det håller när man rör på armar och ben. Tyngdlöshet upplever vi när vi befinner oss i fritt fall. Varje gång vi hoppar, den korta tiden vi befinner oss i luften, så upplever vi tyngdlöshet.